många svenskar fick nästintill en chock när man såg vad som hände. Så att det var en våldsam tid som var nära inpå. Vi får helt enkelt order om att säkra vapnen och gör oss redo att slå ut både deras ledning och deras skyttar. Förhoppningsvis så kan vi få fram lite mer foton från gisslandramat. Det är tidigt 90-tal och Europa upplever en väpnad konflikt. Balkan hade länge kallats Europas krutdurk och nu hade allt eskalerat mitt i en tid när hela världen var instabil. Stämningen var stökig. Det var stökigt i Sverige. Jag minns ju då att det blossade upp krig nere i forna Jugoslavien. Ryktet spreds som att Sverige kanske skulle vara delaktig. Samtidigt närmade sig Sverige ett medlemskap i Europeiska unionen. Allianser och större sammanhang var nu vägen framåt. Det var alltså en tid som på många sätt liknar den idag. Att skicka militär trupp till krigets Balkan ansågs vara ett bra sätt att visa framfötterna för ett kommande EU-medlemskap. Då, som nu, var Försvarsmakten en viktig bricka i ett större sammanhang. Det finns 880 svenska soldater i den nordiska FN-bataljonen, som de senaste veckorna pö om pö installerat sig i Bosnien. Krigets Bosnien. Det var i Bosnien som allt kulminerade och här skulle nu unga svenskar hamna mitt i ett brinnande helvete. Så utrikes och till Bosnien där kriget sökt sig till nya zoner och många av FN-svenskarna befinner sig nu i ett mycket farligt område. Fredrik Törnqvist hade varit på missioner förr. Men hur erfaren man än är så kan man aldrig riktigt förbereda sig. Svenskarna i Stupnido, platsen för den senaste massakern, är för få. Det är därför de kallat in förstärkning av brittiska fredsbevarande styrkor. Och de har i natt och idag upprepat hotas av de kroatiska styrkor som anställde mördandet. När han ansluter till den andra svenska styrkan i Bosnien i mars 1994 så är spelreglerna satta. Företrädarna på BA01 hade genomgått ett helvete. Mandatet man hade under FN-flagg var i teorin starkt, men politisk påverkan från de deltagande länderna tillsammans med att den lokala FN-ledningen tvekade på att utnyttja mandatet i praktiken gjorde att man ofta tvingades stå som åskådare i en konflikt som inte tog någon som helst hänsyn. Vi fick ju då se de här vagnarna som hade blivit påskjutna och utbrunna från 01-orna. När vi började köra våra eskorter så var vi ju påskjutna på samma ställen som där de hade varit påskjutna. Det är en gammal sanning att det inte är de som har vapen i hand som drabbas värst i krig.
Situationen i Bosnien var inget undantag och svenskarnas tydligaste uppgift var att skydda de som led allra mest, civilbefolkningen. Men samtidigt så vet vi att tar vi in dem i våra vagnar, alltså då i våra bepansrade fordon, för då kommer FN till att bli anklagat för att ha valt sida. Så detta var oerhört frustrerande. Det var oerhört frustrerande när man ibland vid vissa konvojer helt blev stoppade för att där pågick alltså regelrätta frontstrider. Och vi kunde liksom inte gå in och hjälpa vare sig den ena parten eller den andra parten att få ut dem och skydda de civila. Så det var ju de civila som var drabbade hela tiden. Det låter bra. Vi kan sticka till lite nu för jag tänker sätta dropp på dig här. Vardagen för svenskarna nere i Bosnien är svår att förstå om man inte var där. Områdena man patrullerar vidgas och konflikten visar inga tecken på att vara nära en lösning. Vid ett tillfälle skulle vi då ta oss ner via Kiseljak ner till Sarajevo för att överlämna 2 stycken pansarbandvagnar. I en av byarna där så hade bosnienserberna upprättat en så kallad checkpoint där då alla fordon kontrollerades. Och så även denna konvoj. Och här, alltså här är ju hur mycket som helst från BO02. Alltså, men jag hoppas att ett av de här negativa som jag tror mig jag hittar. Jag tog den lite så här i smyg framför fordonen där man ser minorna och så ser man våra fordon stå på rad. Att bli stannad ut med vägarna av de olika parterna hörde till vardagen. Men den här gången är fordonen fulla med ammunition och vapen och en bosnienserbisk officer ser nu sin chans. Han begär där på plats utav eskortchefen att få konfiskera de här vagnarna. Och vilket är helt omöjligt. Det blir ju helt stopp på detta. De väljer att minera framför eskortvagnen då och placerar även ut skyttar i närliggande hus. Man är nu gisslan. 12 svenska soldater står öga mot öga med ungefär lika många motståndare. Mandatet tillåter inte att man med vapenkraft skjuter sig loss, men ingen viker en tum. Tiden går och situationen blir mer och mer obehaglig. Det har nu nästan gått en hel vecka och svenskarna sitter fast i en situation som ingen vill vara i. På 6:e dagen är det så pass illa så att vi får en order inne i vagnen att vi måste förbereda oss på att med våld ta oss ut härifrån. Vi gör upp en plan och vem som ska skjuta var. På de här olika punkterna, byggnaderna där det befann sig folk, där plockade vi ut riktpunkter som skulle beskjutas.
både med då våran 12,7 mm kulspruta på vagnen och med granatgevär som skulle slå ut både deras ledning och deras skyttar. Vi osäkrar vapnen och gör oss redo. I denna bubblan då så hör vi på radion bara avbryt, avbryt, avbryt. En lösning har skett, en lösning har skett. Det var bara sekunder från att detta skedde. Det var osäkrat och klart. Och det blev avbryt och vi fick vända och lämna platsen och köra tillbaka. Utan att ett enda skott hade avlossats. Det här är bara en i mängden av alla händelser som de svenska soldaterna upplevde i Bosnien. Insatsen på BA-02 var Fredrik Törnqvists tredje utlandsmission. Men det skulle inte dröja länge innan han var på plats i Bosnien igen. The spiral of hatred and violence in the republics of what was Yugoslavia has reached horrible levels. The tremendous suffering of the civilian population can only be stopped if all parties respect basic humanitarian principles and allow access. Det var ett tag sedan. God dag, Sverige. Man förändras? Ja, det gör man. Ja, fast jag tycker du är där lik. Tycker du det? Ja, det gör jag. Jag ville väldigt gärna ut i skarp insats och blev uppringd en fredag av bemannarna som sa att det finns en möjlighet för dig att som stabschef gå med BA-05 till Bosnien. 2017 blev han ordförande i Sveriges veteranförbund och ända sedan tiden han skickades ut som stabschef till Sveriges 5:e insats i Bosnien har han arbetat med och kring den svenska försvarsmakten. Många känner nog igen Sverker Göransson som Sveriges för detta överbefälhavare. Händelserna på Balkan med det inbördeskriget var väldigt påtagliga i svenska medier. Det pratades väldigt mycket om det därför det, precis som idag med Ukraina, var liksom nästgårds så att det var påtagligt. Och det som kanske var mest nära min tid på Balkan, det var ju händelserna i Srebrenica som också var väldigt påtagliga och många svenskar påstår jag fick nästintill en chock när man såg vad som hände. I en trång dal i östra Bosnien var Srebrenica en muslimsk ö i ett hav av serber. Och när 1500 bosnienserbiska rebeller igår överraskande stormade staden skapade det en humanitär katastrof. Det hade ju precis varit en katastrof i Srebrenica där jättemånga då blev fördrivna och mördade under tiden de försökte fly därifrån. I Srebrenica finns inte längre någon civilbefolkning kvar att skydda. Bortförande av både kvinnor och barn och män och avrättningar och massgravar. Så att det var en våldsam tid som var nära inpå. Säkert 30 000, kanske fler av de 42 000 människor som vistades där, invånare och flyktingar, befinner sig nu i en patetisk flykt genom fientligt land, utan mat, på väg norrut mot Tuzla som ligger 9 mil bort till ännu större hopplöshet.
Efter att jag kom hem från BH02 så kände jag inte att jag var färdig. Jag kände att jag behöver åka ner en gång till. Så jag hade tur där och blev antagen i en skyttegrupp och blev skyttegruppchef då för 3:e pluton i Yankee Lima. När jag kom ner på BH05 så var det väldigt spänt. Samtidigt som de här områdena som ingick i vårt kompanis område, det var där frontlinjen gick. Vad är det för miljö vi kliver in i som bataljon och förband med den 5:e rotationen, alltså BH05? Ja, då har vi levt under att försöka hålla eld-upphör-avtalet mellan parterna med patrullering och kontroller, och vi tar till våld, alltså de insatsregler vi har, vi tar till våld till självförsvar men ingenting annat. Samtidigt så började vi försiktigt på bataljonsnivå göra en del förberedelser för att kunna både ta emot och lämna över till andra förband. Good evening. Last week, the warring factions in Bosnia reached a peace agreement as a result of our efforts in Dayton, Ohio, and the support of our European and Russian partners. I december 95 så skrev man på det här fredsföredraget, och detta ledde ju också till att det blev väldigt hårda strider vid frontlinjerna, för man ville ju ta varje landbit som man kunde komma åt innan fredsfördraget skrevs, för att det var ju där man stod med sina linjer. Den dagen det blev fred, det var där landgränsen skulle gå. När då väl fredsfördraget har skrivits under så väljer man att låta NATO ta över den här operationen. Har vi jänkarna här bredvid? Ja, det här är ju den amerikanska artillerienheten som då hade sin förläggning bredvid våran kamp. Rounds right here. Yeah. Those are smoked green. Olive green ones are smoked. Ja. The other big ones are Så vi tjänstgjorde ju nu som första svenska enhet under NATO-flagg. Om man tänker efter, alltså en 1250 manstyrka med fordon, stridsvagnar, PBV-or, pansrade hjulfordon, vanliga hjulfordon, och allt det här ska vara grönt ena dagen och vitt dagen innan, så blir det en ganska komplicerad operation. Att måla om fordon och materiel var en sak, men den största skillnaden låg kanske i magkänslan och i själva uppdraget. Och det var inte lika enkelt att hantera för alla. Det är coola bilder. Det är coola bilder. Är det liksom komma-tagning nu? Men du, vänta, får jag lov att ge en till? För min personliga del så var det aldrig någon tvekan om att stanna. Mitt uppdrag var ju där. 90-95% valde att fortsätta. Men det var några som jag har full respekt för, som av övertygelse, nej men jag åkte ut i FN-regi
fredsbevarande och nu blir det någonting annat och det stämmer inte riktigt överens med mig där jag är just nu. Det var bara 50-60 man som valde att avbryta och övriga skrev historia. Nu stod man med ena foten i en militär allians. Med en ny färg på basken och med ett tydligare mandat så kunde man göra skillnad. Så det var en ny era som Försvarsmakten klev in i. Vi kan konstatera att det är ungefär där vårt aktiva partnerskap med NATO börjar. Alltså vi har ju haft en relation till NATO tidigare, det vet vi av det vi har läst och hört, men då blir den publik och aktiv. Idag så är vi medlemmar i NATO och man kan på sätt och vis säga att det första steget mot det här medlemskapet togs redan 1995 i Bosnien.